Årets Nobelpris i kemi handlar om kvantprickar. Och i den här flaskan här så har jag en lösning med kvantprickar. Och vi kan se att den har en viss färg, den här lösningen, på grund av kvantprickarna. Men vi kan inte se kvantprickarna i sig, för de är så otroligt små. Så storleken på en kvantprick förhåller sig till storleken på den här fotbollen, som fotbollen förhåller sig till storleken på hela jordklotet. Så då kan vi förstå hur små de här kvantprickarna är. Och på grund av den här lilla storleken hos kvantprickarna så förändras egenskaperna. Och detta kan beskrivas med något vi kallar för kvantmekanik. Och när vi gör kvantprickarna mindre och mindre så trycks elektronen ihop. Och elektronen beskrivs i kvantmekaniken med något vi kallar för en vågfunktion. Och vågfunktionen trycks ihop mer och mer och elektronen får en högre energi, vilket ger olika egenskaper, som till exempel förändrad färg när vi gör olika stora kvantpartiklar. Storleken på kvantprickarna bestämmer också elektriska egenskaper och de kemiska egenskaperna. Och detta kan användas till exempel inom medicin eller till TV-apparater eller också till solceller. Och i vårat forskarlab så forskar vi mest på solceller, där vi använder kvantprickar för att fånga upp olika delar av solspektrumet. Så små kvantprickar kan fånga upp det blåa ljuset från solen, och lite större kvantprickar som de här fångar in det mer röda ljuset från solen, vilket gör solcellerna lite mer effektiva jämfört med de vi har nu.